Oj, oj. Tackar, tackar. Ge Daniel en liten mikrofon så blir det strålande. Där har du micken. Micken till. Är det sista rundan nu, Danne? Hur känns det? Ja, men det är sista rundan. Har du lovat Gina? Ja, det har jag. Det är så att Daniel har sagt att det är hans sista tävling någonsin. Ja, det är det faktiskt. Så då håller vi tummarna. Att det går bra. Berätta lite. Du sa till mig i morse att ja, du ville köra rakt på benet. Yeah. Den får den kraftiga känslan. Beskriv det lite. Det har inte bara med min ålder att göra, att jag har levt när man gjorde så här en gång i tiden. Jag tycker köttet blir bättre. Det får en textur, ett liv som jag tycker passar jättebra. Och sen så har jag då stekt det då med gröna enbär, malt, rostad mandel. En blodplätt med kingeva, potatis, skånskt fläsk, shiitake-svampar och lite hibiskuspicklad lök. Sen har vi en långtidstorkad rödbeta med vinbär. Och så har vi då jordärtskocka med prästost och grönkål såklart och brynt smör. Men hur länge torkar du den? 3 timmar. Koka och sen har jag glaserat in den med viltfond och lite maltvinäger också. Det är väldigt mild och fin smak fast kraftig. Mm. Det försvinner ju allt det här. Man tycker att det ser lite smått ut och att det inte kommer smaka någonting, men det gör det. Så att, och så en god härlig allrum 18 månaders prästost i där. Sen lite granolja och en klassisk god rådjursfond med lite spräckt med lite svartpeppar och vinäger. Var det maltvinäger då? Maltvinäger från Malmö vinägerfabrik. Men har du lite enbären med där, just det, det är de man känner. Hur kändes det? Ja, men det kändes bra. Det är alltid lite krångligt. Man vet ju inte riktigt. Man har stått och trangerat i sitt eget kök, det är en sak. Men att stå så här är en helt annan sak. Det är logistiken som är det jobbigaste oftast. Men det kändes rätt bra för alla, tycker jag, att ni är lugnt och sansat och det här blev ju bra. Yeah. Tiden var inga problem. Nej, men så det känns bra. Tillagningen, vi pratar med varandra, men på benet där. Yeah. Du är noga med innertemperaturen. Ja, jag tar 49,50. Tog den på. Sen är det klart, köttet är ju inte jämntjockt sådär, så det, men man försöker skära till det lite grann så det blir bra. Du känner dig nöjd med denna rätten i alla fall? Ja, absolut. Om vi tittar på din fiskrätten. Ja. Fantastiska fiskrätt. Mm. Den var ju lite udda i gänget här nu då. Och då menar jag egentligen inte tillagningsmässigt utan smakkombinationsmässigt. Lite djärvt med curryn. Vad får det gå det hållet? Ja, så jag börjar ju liksom utveckla det här med kungen. Så har vi har en indier på jobbet i köket, Irvin, som har hjälpt mig lite grann. Vi har pratat det här med olika sorts kungar, varifrån man kom och i Indien och sådär. Och hur viktigt det är med det här med rosta kryddorna innan man maler dem och så. Och det är inte så himla svårt att göra egentligen. Men det blir en helt annan kropp och en helt annan hetta i den kungen än vad det blir en som man köper färdigmal liksom. Och sen är det ju ingen moroten där var ju också lite stil med betan där. Man kokar in så mycket morotsjuice i den som man kan. Det gör ingenting att den blir lite mjuk utan den ska nästan vara lite mjuk så där liksom. Och så fick man texturen i Är det bara morot och havtorn? Ja. I moroten. Och ingefära också. Berätta om det grillade krabbsmöret. Ja, det är ju egentligen det är ju skalen som blir när man skalar krabban. Och sen så bara rosta med det riktigt jäkla hårt eller lägger på en grill. Men nu vill jag inte grilla så jag kör det riktigt hårt i en panna istället. Och sen drar jag bara på ingefära, lite lök, vitlök, lite tomatpuré och sen bryner jag smör i där liksom. Så att man får så här lite grillade toner i det. Och sen så lite syltad ingefära då för att höja smaken. Intressant smak. Ja. Jättehäftigt rätt. Det var ju lite grann som vi pratade om att det händer något när man smakar den här maten också. Det är kraft i det och det är ju den väg, man får välja någon av de vägarna, lite milt och fint eller kraftigt. Man kan inte blanda det för då förstör man ju halva rätten. Nu gick jag ut som nummer 7 också så att det känns rätt gott att trycka i. Och sen har vi då crab fritters och sådana där som är också en sån här liten indisk sak där man
när man gör en kikärtsmjöl som man bara blandar upp med vatten, en jäkla massa lök och koriander, svartpeppar och sen bara vänder man dem i ledköttet då. Mm. Jäkligt gott med det här, tycker jag personligen, med kikärtsgrädden där liksom, som är som inga emulsioner, liksom. Ja, som en dippa till liksom. Och så spräck då med den här inkokningslagen där som blir till. Så att, nej, men jag är nöjd. Jag är nöjd. En väldigt spännande rätt. Yeah. Och rådjursrätten tycker vi också var väldigt god. Mm. Ja, vi har ju då hört att det är din sista tävling. Så det är det. Det är fantastiskt bra jobbat hela vägen. Vi håller tummarna nu inför prisutdelningen. Tack så mycket. Tack. Stora applåd. Tack allihopa.